Välkomna till Riks här på landsdagarna i Karlstad. Med mig har jag tre sverigedemokrater som är lite grann av föregångare kan man säga. Det är tre stycken kommunstyrelsens ordförande, lite grann av statsministrar i sina respektive kommuner. Det är Mikael Henriksson i Bjuv. Det är Cecilia Blad Insito i Hörby och Teddy Nilsson i Svalöv. Välkomna. Tack. Nej, det är ju väldigt intressant nu med den här veckan som har varit här med budgetar och regeringsskiften och så. Och ni har ju på det kommunala planet varit med om detta och att ta makten och genomföra praktisk politik för Sverigedemokraterna. Mm. Och du tog ju över ganska nyligen, Mikael. Hur gick det till? Efter valet så hade ju faktiskt Sverigedemokraterna och Moderaterna i majoritet i kommunen. Men Moderaterna valde gå opposition istället. Mm. Och sen la man ju ett effektiviseringslag i budget från Socialdemokraternas sida. Fast de inte själv gillar förslagen. Så att vi började jobba för dem. Moderaterna tyckte också att det var ett bra förslag. Så att där började vi knyta band. Och sen till budget 2020 så hade vi en dialog med Moderaterna för att kunna styra vår budget, vad de vill ha med. Så att vi tog med det och när Moderaternas budget föll så röstade de på våran och då avgick ju Socialdemokraterna och vi tog makten 2020. Just det, halva perioden in kan man säga då. Ja, knappt ett. Ja, just det. Och genom då samverkan med, med Moderaterna då i första hand. Just det, precis. Sen har vi även då, vi är rätt bräckligt, vi växte ju ganska fort ju. Vi växte ju från 12,8% till 33,3%, så det har varit mycket över natt. Så att, men i alla fall, liberalen i Bjuvs kommun, han var inte så välkommen, han kryssade sig upp på listan. Men så han gick faktiskt över till oss för att stötta vår majoritet. Mm. Och nu även på senare tid så har vi faktiskt en socialdemokrat som har gått över till Sverigedemokraterna. Så att det är fantastiskt. Vi har förändrat mandatförlängningen från 16-15 till 19-12. Ja, det ser man. Det går framåt under perioden också. Yep. Teddy, du skrev ju ett avtal. Det var ju lite annorlunda uppbyggnad av samverkan då i Svalöv. Ja, vi har ju haft en ganska lång inkörningsperiod från att vi har ju haft en historik i Svalöv och var ganska ett starkt parti och suttit i fullmäktige sedan 2002. Mm. Jag fick förmånen att komma in som oppositionsråd 2014 och på nåder i votering. Mm. Och där landar vi ganska snart i att vi vill göra vår röst hörda i kommunen och jobba på vårt seriöst parti och lägga konkreta förslag och bra budgetar. Men vi var ganska övertygade också om att det mesta måste liksom falla, för vi har ju varit en föregångskommun när det gäller blocköverskridande samarbeten. Svalöv var först ut med MS-styre och sen var det MSL-styren och senaste valet så blev det ett alliansstyre. Men när det föll så bjöd vi in till förhandling med samtliga partier. Och så slutade det förhandlingsuppdraget med att vi satt med Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna och förhandlade. Och det utkristalliserade sig i ett valtekniskt samarbete. Just det, så ni styr på en mer organiserad grund så att säga. Ja, det blir ju partikonstellationen. Sen har ju då Liberalerna tagit sin plats genom att säga att de är en indirekt opposition inom styret. Jaha. Men så länge vi är överens om budgetmaterial och det vi driver framåt så får de lov att säga vad de vill, tycker jag. Precis. Och Cecilia, du har ju varit längst kommunstyrelsens ordförande. Hur upplever du uppdraget och att verkligen genomdriva sverigedemokratisk politik? Ja, det är fantastiskt ynnest att göra detta. Louise och jag har ju suttit lika länge. Ja, just det. Mm. Louise i Sölvesborg. Mm. Och det är ju väldigt, väldigt spännande uppdrag. För min del så vill jag verkligen poängtera att vår styrka i Hörby är att vi håller ihop gänget SD Hörby. Vi är ett väldigt starkt lag och sen vill jag också poängtera att vårt samarbete med Moderaterna är väldigt starkt. Vi styr ju dock i minoritet, Moderater och SD, så att vi har lyckats få igenom alla de saker som vi vill genomföra är ju också verkligen lyckat ifrån vår sida. Vi har haft väldigt bra lag helt enkelt, både Moderater och SD. Mm. Och det är spännande, vi har många bra saker, vi har fått igenom våra budgetar då naturligtvis och vi har lagt om hur vi styr med vår ekonomi.
Vi har dratt igenom en ny organisation. Förvaltningen har gjort om 4 förvaltningar till en förvaltning. Och vi har satsat otroligt mycket på våra skolor. Landsbygdsskolorna är kvar. Och vi håller på nu att satsa väldigt mycket på våra äldre också. Vi ska bygga ett nytt särskilt boende bland annat. Så att det händer mycket. Det gör det, precis. Just då, som jag inledde, det händer ju saker på riksplanet här nu med att SD röstar tillsammans med Moderaterna och Kristdemokraterna genom den statsbudget som nu kommer att gälla under 2022. Och det är ju som sagt ingen ovana för er att kunna rösta igenom det. Men hur ser ni på utvecklingen av samarbetet? Liksom, kan det utvecklas mera och fördjupas? Du menar på Riks? Ja, precis. Ja, det här är ju ett första jätteviktigt steg att Moderater och KD går ut och lägger en budget tillsammans med SD. Det är ju fantastiskt bra jobbat utav dem uppe på Riks, och det är väl Oskar och Jimmy som har dratt det stora lasset där. Så det är fantastiskt kul. Och nu är det ju bara vi hoppas att de verkligen drar igenom det här och nu också satsar på att se över alla styrdokument och dra igenom vår politik där. Men det gäller att man litar på varandra och bygger laget, det är det som är, och har respekten. Och att man kanske är beredd på att man behöver inte vinna varje liten strid, utan se helheten och långsiktigt och tänka att man behöver inte ha igenom alla sina förslag direkt, utan man kan ta det på små steg i rätt riktning är viktigare än varje seger. Ja. Jo, och det låter ju på er att det handlar väldigt mycket om personer, att bygga personliga relationer. Tror du att det kommer att fungera på riksplanet? Men absolut kommer det att fungera. Det är bara att alltså, man hör ju då att Kristersson säger att han ska släppa in SD i regeringsställning. Men det handlar ju faktiskt också att de vill ju också genom sin politik. Mm. Och då måste man ju kompromissa på riksplanet. Så att det är ett givande och tagande hela tiden. Ja, är det inte så liksom att demokrati ändå skapar en gemensam hållning för de som går åt samma håll? Upplever du så? Absolut, och det märker vi lokalt i Svalöv och i era kommuner också. Jag märker ju det eftersom jag har 3 motparter eller samarbetsparter, hur man nu vill vända det. Vi har ett enormt gott samarbete och ett bra samtalsklimat. Och inte minst märktes det när vi skulle komma fram till vad vi skulle ha för reformer och så i kommunen under den här perioden. Mm. Och pratar vi nu om den här nationella budgeten, så är det ju fantastiskt för oss i kommunerna. För nu ger det oss extra finansieringar i våra reformer som vi jobbar ganska hårt med. Till exempel att ta bort eller sätta till att alla ska ha rätt till heltid. Vilket vi egentligen har arbetat hårt med i kommunen. Och helst i Svalövs kommun, jag vet inte riktigt hur det har gått för mina kollegor, men vi var ju långt fram förhandlat med kommunal på lokal nivå och på distriktsnivå, men sen avslogs det här med allas rätt till heltid på central nivå. Inom facket? Inom facket. Samtidigt som det då avslogs på central nivå, så går Socialdemokraterna ut och säger att vi strider för allas rätt till heltid. Men då har man själv suttit och styrt med den där höken, huvudöverenskommelsen, sedan 2016 och inte flyttat sig en millimeter. Ja, just det. Så jag misstänker att det finns ett kommunicerande kärl där. Just det är det här maktspelet som hela tiden pågår, så det gäller för väljarna att ta reda på vem som gör vad, helt klart. Men nu är ju ni alla 3 från Skåne, hur tror ni det kommer att gå här framöver? Kan vi se flera kommunstyrelseordförande för Sverigedemokraterna efter valet? Absolut. Runt om i landet? Absolut, det kommer att explodera. Upp i Halland, Småland. Det kommer gå ganska högt upp. Jag är helt övertygad. Jag har ju förmånen att träffa en del utifrån att jag sitter i kommuninvest styrelse på nationell nivå. Träffar ju politiker i en vidare krets nationellt. Och det är samtalet som förs, kanske inte speciellt i den kretsen, men omkring oss. Det visar på att det finns öppningar och möjligheter. Och vi såg ju här Surahammar. Just det. Även Centerpartiet kunde tänka sig att gå in och göra avtal med oss som parti. Så det öppnar upp många dörrar. Jag skulle släppa en liten bomb här, för grejen är att jag vet att det finns i alla fall en kommun där SD för samtal med Socialdemokraterna. För att när man kommer ner på kommunnivå så bygger väldigt mycket på personliga relationer. Och väldigt mycket beslut som tas i kommunerna har kanske inte så mycket med politik i sig att göra. Det är ju grundläggande frågor som ska vi privatisera skolan eller ska vi fortsätta i kommunal regi och så vidare. Det är självklara saker att det är politiska frågor. Men det är också väldigt många saker som inte är politiska i den bemärkelsen.
Och vi vet ju om att det förs diskussioner i olika konstellationer. Men jag är också helt övertygad om att det kommer att vara många SD-styrda kommuner. Precis, efter nästa val. Det känns som att vara konservativ, så att säga, det är ju att vara pragmatisk och att hitta praktiska lösningar. Mm. Det kanske gynnar Sverigedemokraterna på kommunnivån att hitta samverkan. Ja, men absolut. Och tittar man rent sådär politiskt i sin kommun, om jag då bara tar Bjuv som ett exempel, så att vi ligger ju inte långt ifrån varandra budgetmässigt heller. Om man tittar på Socialdemokraternas budget eller vår budget, så vi ligger väldigt lika. Man värnar nog mer om sin kommun, alltså det, riksplanen är ett helt annat, men i kommunen är det nog man värnar för sitt samhälle, kommunen. Ja, just det, och håller ihop och hitta så breda samförstånd som möjligt. Ja. Det är väl så det fungerar. Ja, men väldigt intressant att ha er här och höra hur det går till i verkligheten ute i kommunerna. Tack så mycket. Tack. Titta på Riks. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.